ett nytt dokument. Så där. Kallar det linjer och fyllningar. Och det här får bli ett helt vanligt ett med en rityta. En A4 standard smyk för utskrift. Så hög upplösning, 300 ppi, pixel per inches. Så. Så nu kommer jag att visa en del exempel på hur man jobbar med linjer och fyllningar. Om inte ytan ser ut som hos er, så beror det på att man kan ändra arbetsyta. Det här är min. Jag kan välja till grundläggande. Så ser det förhoppningsvis ut någorlunda lika. Så får man dra in dem och placera. Just i det här läget så är upplösningen lite annorlunda. Mot i vanliga fall, i och med att jag har den kopplad till en projektor. Då har den en benägenhet att inte se ut som den ska riktigt. Och ni som sitter längst bak, jag hoppas att ni ser, annars är det bara att flytta fram ett eller två steg. Sådär. Jag har nämnt en del av det här tidigare. Men här nere i, vi kallar den här panelen verktygslådan, så har vi då dels den här vita som är fyllningsfärgen. Den svarta kantlinjen bakom, det symboliserar kantlinjer. Och det är standard. För att komma tillbaka till den så klickar man på den här lilla ikonen nere i vänstra hörnet. Och vill man byta så att man har kantlinjer framme, då är den här dubbelpilen svängda uppe till höger, i högra hörnet. Då får vi tvärtom. Då blir den alltså omvänd, då får vi en svart fyllning och en vit ram. För att ändra en av de här färgerna till någonting lite roligare än svartvitt, så enklaste, egentligen bara dubbelklicka på den här fyllning. Får man upp färgväljaren. Den här färgväljaren kan man då antingen klicka här i och få ungefär färg. Dra reglage för att se lite mer om man hamnar. Och sen väljer man slutligtvis här i den stora rutan. Då blir det lite grann att välja vilket intensitet av grönt i det här fallet. Om man har riktigt grönt så får man ta det åt sidan här uppåt. Sådär. Det syns i alla fall. Så i det här fallet så har vi då grön fyllning och en svart begränsningsram. Om vi ändrar den så dubbelklickar vi på kant. Väljer den där och ändrar. Om jag inte vill ändra utan ha svart så ja, bara avbryta där. Så om jag då bara för att åskådliggöra ritar en kvadrat eller rektangel. Sådär. Så ser vi då den gröna färgen är fyllnad. Linjen i det här fallet är ju inte så där jätteframträdande. Men när man är nöjd så väljer man markören, den vanliga pilen här, klickar utanför. Och då ser man kantlinjen, svart, fyllnaden, grön.
Om jag markerar den och har figuren markerad, så kan jag ju ändra i det här läget. Då ändrar jag inte bara default utan även det som är markerat. Så att jag vänder, inverterar kantfärgen och fyllnadsfärgen. Då ändras den ju här. Och då kommer det vara den nästa gång som jag ritar ett objekt. Men även den markerade, eller om det är flera som är markerade, så får de det som jag ändrar till där automatiskt. Nu ska vi se om jag får fram... Jag saknar utseende. I det här läget så är ju linjen, den är grön. Om jag klickar här så kan jag ju ändra storleken. Pilarna gör att jag tar ett steg i taget. Jag kan skriva in vad jag vill ha också. Och då ser ni på bilden att den blir kraftigare. På det sättet. Tar jag då nästa figur. Ja, då blir den på samma sätt. Men här behöver vi inte dröja så där jättelänge vid. Vill jag ta bort färg helt och hållet, då låter jag kantlinjen eller fyllnaden vara framme. Klicka på den. Du kan klicka på det här röda strecket. Då försvinner. Då är det ingen färg. Då är det liksom tomt. Då är det inte vitt utan det är ingen färg. Den är transparent i det här läget. Sen ska vi titta när man drar ut olika linjer. Se till att den där fönster linje är markerad. Alltså fönster. Linje. Det är den här panelen här. Om jag tar en vanlig linje. Och där ser ni, man får hela tiden hjälp om man vill komma i nivå med någonting som finns tidigare. Då håller jag shift nedtryckt och så får en rak linje. Nu ska vi se. Nu är jag blind. Jag vill ha linje. Linje. Där. I panelen här så finns det under övertoning, genomskinlighet, linje. Om inte det här syns, det som syns här, om man dubbelklickar på just linje, så expanderar den paneldelen. Då har ni små förändringar som kan göra en rätt stor skillnad. När som i det här fallet då linjen är rätt tjock, så ser man att vi kan ändra till 26 här nu och drar en till linje. I ändarna så kan man få olika varianter. Här
slutar linjen exakt där jag startar den och där jag slutar den. Oj, klickar man och vill lägga en ny linje, men det vill inte jag. Så väldigt vanliga markören. Här, på båda de här så ser man att det är stopp där. Och det är för att den här ändpunkten, tvär ändpunkt, är vald. Om man istället väljer rund ändpunkt, då blir den avrundad i båda ändarna. På det här sättet. Och på samma sätt, om jag väljer utskjutande ändpunkt, om vi tar den och väljer utskjutande ändpunkt, så ser ni, då fortsätter den efter där jag sa att den skulle börja och sluta. Men den är tvär. Och den här är rundad. För det kan ha stor betydelse då när man gör olika figurer. Det är samma sak om vi tar och drar ut en polygon och gör en trekant av den. Tre sidor. Sidorna 30. Sådär. Nu ser ni. Nu är på hörn en spetsigt hörn markerat. Här kan man också välja att ta ett runt hörn. Och då blir det blir en helt annan figur. Och likaså avfasat hörn. Då blir det inte någon rad utan bara avskuret. Så det är på samma sätt som på en vanlig linje. Att man får det även med de här polygonerna. Oberoende av då, hur många hörn det är. Men det syns tydligast på just en trehörning. Eller trekant. Längst ner här så finns nästa variant. Och om vi då markerar den här övre rektangeln, då ser vi att jag har ju angett linjen som är markerad här med mitt i det gröna. Då växer ju linjen med fyllnadsfärgen på båda sidor. Här kan jag få olika. Det är för att den här centrera linjen är markerad. Justera linje inåt. Ser ni, då blir fyllnaden innanför den linje jag markerat. Och lika sätt utåt. Vilket får en effekt av att rektangeln som sådant, den tar ju olika storlekar. Den här standard centrerade linjen, den hamnar ju mitt i. När man tänker på det, hur man ska markera, beroende på vilken effekt man ska ha och hur stort det ska vara. Ta bara, om vi tar bort den där, gör en ny polygon, eller kan jag en stjärna istället då. Mitt i här. Här blir det också då rätt tydligt. Standard. Där är det ju spetsiga hörn. Men man kan få avrundad och avfasad på den också. Sen finns, om vi avslutar den delen där med olika ändpunkter, hörn och hur linjen ska justeras, så kan man få streckad linje. Om jag markerar
den yttre här. Och säga att den ska vara sträckad. Så det syns knappt att den där varit sträckad. Men här kan jag få den precis som jag vill. Om den ska vara punktsträckad, regelbunden eller oregelbunden. Tar jag då till exempel 12 och sen ett mellanrum på 10. Och sen 2. Jag tar exempel. Jag ska se. Det syns inte speciellt bra. Vi ska se hur den blir sträckad. När vi tar på mellanrummet då. Nu är den, vi tar en punkt så där. Det här har varit bättre. I och med att ändpunkterna var rundade så såg man inte så bra. Men här ser man desto tydligare att då börjar man med streck på 12 punkter. Sen har man ett mellanrum på 10 punkter. Ett streck på 2. Ett mellanrum på 15 punkter. Ett streck på 2. Ett mellanrum på 3. Ja. Man kan alltså anpassa det precis som man vill. Vill inte jag ha den, de två sista där, så ja, då tar jag bara bort dem. Då har jag 12, 10, 2, 15. Och får en punktsträckad linje eller punktsträckad, vad jag vill. Nu ser jag, om man ändrar ner lite på bredden på den där så det är mer som en linje. Och här kan man också, om man lägger den här på till exempel rektangeln. Gör samma grej där. Då kan man få lite olika effekter i hörnen. Med den där, då justerar man strecken till hörn och anpassar längden. Men vill jag då, så kan jag bevara exakt det jag har fyllt i här. Att det ska vara 12, 10, 5, 15 runt om. Då blir det där. Men då blir ju hörnen väldigt konstiga. De blir inte regelbundna eller lika. Men så vill jag ha det, då markerar jag justera streck till hörn. Och då blir det lite anpassat. Räknar han ut hur mycket som behöver justeras i varje läge. Men det blir så nära det jag har angett här som möjligt. Sen så har vi i samma panel här så finns det pilar. Om jag markerar det här gröna strecket. Så. Så finns det pilar som man kan använda sig av. Olika varianter. Så här. Mer eller mindre form på dem. Och då får man från den så blir det som en pilspets. Som man sen kan skala ner om man vill det. Den blir som man vill. Den blir mer rak pil. Ja, ni ser ju själva här, det finns en uppsjö olika. Vill man ha baksidan av pilen så finns det också.
då man anpassa de båda ändarna av pilen. Och vill man så kan man länka dem så att det alltid stämmer ihop. Om vi drar ner den där ytterligare lite grann och länkar dem, så ändrar jag den ena. Ja, nu måste jag markera den där också. Så där vi har den. Och vill jag då att den ska hänga med. Sätt ihop så att de är länkade båda två. Ändrar jag då den ena, så ändras även den andra. De hänger ihop. Inga konstigheter. Jag tar och väljer standard, svartvitt, och drar ytterligare ett streck. Med shift nere för att få den exakt. Här kan jag också välja längst ner i den här en profil på just den linjen som jag har. Lägga upp lite. Sådär. Måste vara lite bredd på linjen då för att det ska ge någon effekt. Så. Kan få en som i princip liknar en slips. Eller en kravatt. Eller annat. Så, det är den panelen under linje. Så man kan göra mycket mer än en vanlig rak tunn linje. Man kan alltså anpassa den på alla möjliga sätt med hjälp av de här små anpassningsverktygen. Sen, om jag vill så kan jag ju gå in i den här till exempel. Det går ju alltid att anpassa. Nu ser jag. Då är det direktmarkering. Den vanliga markeringen. Så. Går alltid att anpassa varje linje individuellt också. Bredd och längd. Här skulle jag kunna få en något som liknar något slags instrument. Så. Sen ska vi se. Man ska kunna. Justera. Det går alltid att använda den här omformen så att man justerar dels läge och dels storlek. Ja.
Om vi, eller jag, tar och stänger ner det här. Sparar inte. Jag ska öppna en annan fil som är klar. Det här lövet skulle kunna se rätt okej ut. Men om man vill förfina det så kan man gå in på något som kallas bredd som ligger i verktygslådan. Ser ut som jag vet inte vad den. En rak linje och sen en våg som går rätt igenom. De korsar varandra. Med den kan jag gå in och anpassa tjockleken. Nu är ju det ritat med lika tjocklek nästan överallt här. Om jag då vill att det här framme istället ska vara tunnare. Markerar jag och sen drar jag ihop sådär. Så jag får lite finare linjer på det här sättet. Markerar, för över och ser den änden. Kan jag då dra ihop den. Och då blir det fort. Lite mer, vad ska man säga, graciöst format. Kan man få göra det på flera ställen. Man klickar, får tag i hörnen och så drar man ihop. Man har alltid att backa om man tycker att det blir konstigt. Men som sagt, bredd heter det verktyget och är väldigt användbart på det här sättet. Så här, så kan man snygga till det. Om vi stänger den här. Det var egentligen bara det jag skulle visa med den. Startar ett nytt. Döper den till linjefärg. Behåller fortfarande samma inställningar. För utskrift. Då ser vi till och ja, jag börjar först med att rita upp en rektangel. 10 punkter. Sådär. Och nu ska vi gå in på färg. Har vi här uppe. Så.
Nu ser ni, då kan man ställa in exakta färger. Här är det smyk. Det är alltså färg för utskrift. Och sen kan man också använda den här pipetten för att få det man vill. Vill man inte ha smyk, så finns den där lilla snabbmenyn uppe i höger hörn. Kanske vill jobba med gråskala, RGB, om det bara ska vara till webben eller till skärmen och inte till någon utskrift. Man kan även välja webbsäker RGB. Då får man begränsat antal färger, men man vet att de funkar på webben. Att det kommer att se likadant ut som när man den är på skärmen helt enkelt. Det vet man inte annars om man inte har webbsäker RGB. Ska vi se här. Tar RGB. Där. Då har ni säkert sett att det finns såna här ASCII-koder för färger. Och har man en ASCII-kod, liksom, jag vill ha den färgen, då kan man skriva in den här. Det är en hexadecimal kod. Så det är alltså 1 eller 0 till F. Ni ser här. FF, FF, FF. Kan man skriva in motsatsen. 0, 0, 0, 0, 0, 0. Det är svart. Och F, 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 F är vitt. XF, nu har vi vit färg. Annars är det lättast egentligen att, som sagt, använda pipetten på den här skalan. Välja lila, rosa. Jag är inte sådär jättebra på färger. Vad är det för färg? Det där är en lila, men här är mer rosa. Det är lite synd faktiskt. Ja, det är helt olika. Det jag har på bildskärmen här, det är mer gammelrosa. Det där är ju klart gult. Ja, det är inte lätt när man är färgblind. Nej, men den är väldigt lila. Den där är mer gammelrosa. Vill man sedan justera lite grann då? Man känner att men det här vill ha lite mer blått i, då kan jag föra den här övre mer åt det blåa. Alltså tar tag i reglagen. Kanske vill ha lite mindre där. Ja. Och få fram mer exakt, kanske lite mer grönt i. Mer orange. Ni har ju hur många färger som helst. Det är minst 16,7 miljoner. Så det är några stycken. Ska vi se. Om vi väljer bara RGB där. Om då den där visas, då är det en varning då för att det inte är webbfärg. Då får man klicka för att korrigera. Och då blir det en webbsäker färg plötsligt. Och då är den inte där längre. Så om jag drar lite grann åt sidan. Så där, ni ser här. Den färgen är inte webbsäker. Men klickar jag där, och justera den så nära som möjligt den färgen
så blir den webbsäker. Så. Nu ska vi se nästa bild jag tänkte. Vi går ner till linjefärgsväljaren här och dubbelklickar jag på den. Så får jag upp den här som vi sett tidigare. Och här kan jag på samma sätt välja vilken linjefärg som jag vill ha. Och då ser jag här den som jag kommer att få om jag tar okej, alltså den lila. Och den svarta, det är den jag har sedan tidigare. Och då kan man ju säga att jag väljer den. Och sen går jag tillbaka. Och jag kanske vill ha något liknande. Men ändå inte. Då klickar jag på den. Och sen kan jag liksom justera. Och nu ser ni inte speciellt mycket. Men skillnaden här ser jag lite bättre på min skärm. Så det kan man alltså få finjusteringar. Jag ser att det är en liten skillnad. Och det är bättre. Så när jag är nöjd så tar jag okej. Men även på den, om vi går tillbaka, så har vi ju då den här A-webbfärg. Och där kan jag också klicka. Och då ser jag att då har varit skillnaden ännu större åt det ljusa hållet. Men då vet jag att den är webbsäker. Sen är det inte säkert att man behöver en webbsäker färg. Det är ju inte alls alla gånger som man ska ha det. Men jobbar man med webb och vill vara säker på att den färgen jag väljer, den kommer också visas på webben, då är det viktigt. Så, vi tar okej. Där. Vi kommer till en liten ny grej. Jag bara tar bort det där. När man gör vissa figurer så vill man ha fyllning i dem också. Nu har vi jobbat med såna här figurer som är, vänta, nu tappar jag ordet. De är slutna helt och hållet. Men det finns ju även figurer som är öppna. Om vi tar, ska vi se var vi har dem någonstans. Så. Nu hittar inte jag den, men var finns spiral någonstans? Där, självklart. Under linjesegment, alltså den ikonen bara en linje, där under finns det flera båge och också en som heter spiral. Den behöver jag liksom bara markera var vi har mitten någonstans. Så kommer den här rutan upp. Där jag anger hur många segment. 12. Hur mycket den ska minskas. Och sen hur stor den ska vara. Om den ska vara åt vänster eller åt höger. Sådär. Och här, då har jag ju linjen, den som jag valde sist. Den webbsäkra lila, eller ja, den är lila för er. Sådär. Fyllnaden på den, den är ju ingen just nu.
Men här kan jag ange vad det ska vara för färg på den. Ta ljusblå. Webbsäker. Så. Då får jag ju en fyllning även i den figuren. Under samma, eller snarare över spiralen, så har vi även en båge. Bågsegment. Och de är vanliga att man använder. Då kan jag göra på samma sätt att jag klickar vad jag vill ha den. Start. Hur den ska vara. Hur den ska vara konvex eller konkav. Och om jag vill fylla den. Då markerar jag fyll båge här. Och sen okej. Okay. Då blir det en linje som en båge. Och sen blir det fylld. Den blir fylld. Jag drar upp den här lite grann. Inuti så att säga. Från ände till slut. Den start till slut där. Det är nästan som en liten båt på det där sättet. Sen har vi då den här panelen som heter färgrutor. Tar och drar ut den. Anpassar den lite grann så där. Det kan man alltid göra om man tycker att det är för rörigt i den stora panelen. Så kan man frilägga ett fönster med en panel på det här sättet. Och här finns standardfärger. Här finns toningar. Alltså om vi tar den där. Eller vi tar en roligare där. Och sen väljer jag en rundad rektangel. Då får jag fyllningen i den här toningen som ligger här. Det är toningar, men det är även en del mönster. Till exempel där, ett mönster. Färdiga mönster. Ni har möjlighet, det kommer vi titta på sen, att göra egna mönster som man kan återanvända. Här. Jag ser mönstret, jag följer med. Växer inuti på det där sättet. Ibland ser man inte, jag klickade då. Klickar då försöker jag rita en ny rektangel. Men jag tar avbryt. Jag tänkte gå upp i det här menyn. I färgrutor. Och här finns det en hel del andra valmöjligheter. Man kan alltså skapa en ny färgruta. Eller en ny grupp med färgrutor. Man vill duplicera en färgruta. Eller ta bort en färgruta. Man kan markera alla oanvända. Om man då vill ta bort de som inte används. Eller lägga till de färger som man markerade. Man kan sortera efter namn, efter slag.
Och det går också att visa större än vad som görs här. För standard är den här liten miniatyrbildsvisning. Men jag menar, man kan få en stor på det sättet. Och då ser man ju lite tydligare, framförallt när det gäller de här mönstren. De blir ju tydliga. Tydligare på det sättet. Eller en medelstor, det är vilket som. Men ska man ha dem dockade, då är det bättre och lättare att hålla reda på med en liten. Sådär. Ska vi se. Just. En rolig grej. Det är ju den här pipetten. Om ska jag säga, markerar den där. Om jag väljer pipetten här så kan jag hämta ett mönster. Precis som vanlig färg. Och så där uppe. Då fick jag det här mönstret. Eller en färg. Men den här pipetten, den har en massa olika möjligheter. Ja, vi kan ta det sista innan vi pausar. Om vi går in alternativ för pipett. Man dubbelklickar på pipetten där. Så ser ni i den här rutan. Pipetten hämtar. Pipetten tillämpar. Då kan man välja att han liksom, när han hämtar och tillämpar, det är som i Word och så, när penseln, man kopierar format. Så pipetten hämtar, då är det vad den ska kopiera för något. Är det bara mönstret? Eller är det allt annat också? Som här, genomskinlighet. Fyllning, fyllningens genomskinlighet, linjefärg, linjens alla inställningar, teckenformat, styckeformat och så. Så default är att den kopierar i princip allt, alla inställningar. Och att den tillämpar dem också när jag hämtar. Då hamnar ju det här. Direkt. Så med hjälp av pipetten så kan jag tala om vad jag vill ha för färger, inställningar och mönster. Så. Jag har kört en timme nu så vi tar pausar. Jag ska pausa den här inspelningen också. Det brukar inte gå så där jättebra. Men... avsluta QuickTime helt enkelt.